väldigt roligt. Jag har läst faktiskt Gustavs bok på nätet och jag sympatiserar hans bok faktiskt. Det måste jag säga. Jag vet inte hur många av er har läst hans bok på nätet. Det är tänkbart, läsvärt. Och det är jättetrevligt att se hur en kristen människa, han gör en ny slags kristendomstolkning, vad jag har förstått. Och det är mycket som jag sympatiserar i hans bok. Det måste jag säga ärligt, och det var väldigt trevligt att läsa. Och nu vet jag ganska mycket hans tankemönster, hur han tänker och bakgrund och allt möjligt. Det är väldigt nyttigt för mig. Men jag har en annan bakgrund än han. Jag är ju ateist från början. Och ni vet, jag är ganska vanligt om vi skulle ta en generell mått på människor. Jag anammar den moderna världsbilden som en given sanning. Ni vet allt det här kosmos och kosmologi och astrofysik och biologi och allt. Jag tog det som en given sanning. Jag tyckte kyrkan tillhör bara gamla kymmor som min mamma som gick i kyrkan. Jag skulle aldrig bli troende. Nej, det är det sista som jag kan tänka mig. Så att jag har blivit troende i vuxen åldern. Jag var 28 års ålder när jag tog steget ut, lämnade mig åt Herren, som Gustav använde uttrycket. Så jag vet precis av egen erfarenhet vad det betyder. Och han säkert förstår också det här språket. Det är jätteviktigt att vi förstår varandras språk. När man ska debattera, så att man vet, okej, vi förstår varandra, vad vi säger och inte säger. Det är ju annars pratar man förbi varandra hela tiden. Och det är väldigt olyckligt. Men jag ska inte säga mer om, jag har skrivit en bok som heter Ateism, förnuftet på villovägar. Och det har jag gjort eftersom när man läser ateistisk litteratur så de har tagit någon slags beslag på förnuftet. Det är bara ateister som är förnuftiga. Och jag skulle hävda det motsatta. Gustav har min bok. Och jag vill hävda det motsatta. Det är en kristna troende människa som har tagit förnuftet i fånga och försöker förstå saker och ting. Och på sista kapitlet i boken berättar jag min egen resa från ateismen till kristen tro. Och det är viktig sak när man tänker på, jag ska ta en liten kort inledning för att ni förstår, att man ska göra skillnad när det språkliga saker mellan upplevelse och erfarenhet. Det här är kolossalt viktigt. Gustav berättar mycket här om upplevelse, saker och ting som man har upplevt i ungdom och allt möjligt sånt där. Och sen vad har man för erfarenheter? Det är väldigt skillnad med våra saker som man tänker på. Men jag ska försöka ta fram några saker om varför jag som före detta ateist tror på Gud. Vilka goda argument finns det för Guds existens? Och sen hoppas jag det blir mycket samtal och jag har säkert några frågor som jag vill ställa till Gustav, och Gustav har säkert många frågor till mig och ni har säkert lika många frågor till oss båda. Så att det blir en långdragen process här. Men Sven, han sätter stopp. Han är fotbollsdomare, han vet hur man stoppar matchen. Det är bara övergången till... Okej, det kommer han. Det ska inte vara någon reklamsnitt här. Okej, kom fram där. Alltså, frågan om finns Gud, som Gustav citerade mig från församlingens hemsida, att det är kanske det viktigaste av alla frågor. Och det kan man ofta läsa i olika sammanhang. Många tycker att det här är det viktigaste av alla frågor. Och därför är det jättetrevligt att vi får debattera och samtala om den saken, om den är viktigaste av alla frågor. Och det är jättetrevligt att Gustav är här och ni är här och vi får byta tankar och åsikter om de här sakerna. Okej. Om det nu är viktigaste frågan så borde man fundera ganska ofta över det. Men som sagt, jag som ung hade inga som man funderade mycket alls utan jag växte upp som icke-troende. Okej. Och jag ska försöka ta fram några så kallade argument för Guds existens, eftersom om ni lyssnade på Gustav, han sa några saker om att han inte tror på Gud. Det är min övertygelse att Gud inte finns, och sen kan man fråga vilka grunder har han fått den här övertygelsen. Det övertygelse är ju att det finns ingen Gud. Och jag och Gustav är säkert helt överens om att ingen kan bevisa varken det ena eller det andra. Man vet att Guds beviser ligger utanför vetenskap, utanför filosofi, utanför alla möjliga. Det är bara man kan resonera och grubbla över saker och ting. Och på den nivån är frågan om Guds existens. Man kan inte bevisa mot eller för. Man kan bara hålla på ett rationellt, trevligt samtal om frågan. Det är min övertygelse. Och så får man dra själv slutsatser
vad är det som är vettigt resonemang, vad som är argument och sånt här. Alltså, det här är det kanske den mest centrala frågan efter finns Gud. Varför finns någonting snarare än ingenting? Det är också den här stora filosofiska frågan. Varför finns det någonting snarare än ingenting? Det finns ingenting i hela kosmos som säger att någonting måste finnas. Alltså, varför finns det någonting snarare än ingenting? Och det är en stor filosofisk fråga. Det kan man inte besvara varken med vetenskap eller kanske inte ens teologi eller något annat. Man försöker leta efter saker och ting. Vad ska vi svara på den här frågan? Varför finns det någonting överhuvudtaget? Och då vet man inom filosofi, man grupplar över, det finns åtminstone två slags olika existens. Som jag försöker lägga fram lite grann. Två slags olika existens. Och då försöker man som människa gruppla över vilken slags existens det är frågan om när det är Gud och allt annat. Och först pratar man om något som har en nödvändig existens. Existens av nödvändighet. Bara finns till. Och där skulle man lägga till den bibliska tanken om Guds namn, jag är. Det är något slags gudomlig uttryck för Guds väsen, jag är. Det finns ingen orsak till mig att jag är, jag bara finns. Det är något slags nödvändig existens. Alltså existerar sin natur. Och tar man ofta fram två slags grejer. Till exempel siffror 2. Till sin nödvändig existens. Abstrakta saker som existerar sin nödvändighet. Det finns, man kan inte riktigt förklara det. Men så är det. Till exempel siffror, de har någon nödvändig existens. Eller i den kristna teologin, den judakristna traditionen inom islam pratar man om Guds självexistens. Gud existerar i sig själv, alltså han finns till. Och då brukar man prata om gudsbilden, Gud är bortom tid, rum och materia, men samtidigt verkar i tid, rum och materia. Det är den klassiska kristna. Gustav får reagera på om jag har någon felaktig förståelse av den kristna gudsbilden, men ungefär så är det. Alltså, sen finns det en existens orsakad av någonting. Det är den andra formen av existens. Det är någonting som orsakar att någonting blir till. Alltså existens orsakat av någonting. Till exempel universum. Stjärnor, planeter, människor. Vad har orsakat deras existens? Det är ingen som hävdar att jorden planet har en nödvändig existens. Ingen skulle hävda att ni människor har en nödvändig existens. Alltså vi har blivit orsakat av någonting. Och då börjar man gruppla efter vad är den här orsaken bakom till den här existensen som är inte av nödvändighet utan orsakat av någonting. Det är sådana filosofiska frågor som folk har grupplat över tidernas gång. Och då tänker jag lyfta fram 7 olika skäl som jag själv personligen tycker är viktiga skäl varför ska man tro på att det finns en Gud. Och då tar jag alltid om den judekristna guden. Inte någon hinduisk gud utan den judekristna. Jag är som Gustav, vi befinner oss i samma kulturellt sammanhang. Jag förstår hans resonemang i den judekristna traditionen och han förstår mitt resonemang utifrån samma resonemang. Så att vi förstår varandra och det är jättetrevligt. Så kan vi prata samma språk i många sammanhang. Okej. Det första som jag ska lyfta fram är det här. Gud är den bästa förklaringen för allt som finns. Och märk nog förklaringen. Jag säger inte om bevisföringen här. Utan att Gud är den bästa förklaringen för allt som finns. Man kan ha också många andra förklaringar. Men man kan hävda att Gud är den bästa förklaringen för allt som finns. Sen finns det argument från första orsak. Det har man använt under lång tid i den judekristna traditionen. Och grekerna använde också den här idén om första orsak. Det finner man i gamla grekerna. Man har alltid haft den här idén om att någonstans måste finnas första orsaken. Aristoteles pratar om 4 orsaker. Och den sista var den verkande orsak. Sen fanns det materiella och formella och de här orsakerna. Men man var väldigt hemma om den här första orsaken. Det måste finnas en första orsak till allt som finns. Okej, sen finns det idag mycket mera, kanske mera sofistikerat argument som utgår ifrån universums finkalibrering. Den moderna astrofysiken och de har kommit fram till ett universum som är oerhört fint kalibrerat för livet. Och
Och då skapade man något som kallas för antropisk princip, som säger att universum är för livets skull, kanske till och med för människans skull. Det är den här antropiska principen som finns. Det finns en jättestor bok som jag har hemma av 2 engelska forskare, Titler och någon annan Barrow. En sån här tjockbok över 600 sidor när de kom igenom det här resonemanget. De blev övertygade om de ville forska i den här frågan med antropisk princip. Och de båda blev övertygade någon slags deister efter boken. Det är så mycket i universum som talar för Guds existens. Okej, argument för moralens objektiva karaktär. Gustav snuddar lite grann moraliska frågor här. Och då undrar man, finns det någon slags objektiv moralisk grund? Varför finns moral? Varför finns det vissa saker som är rätt och fel? Jag ska komma tillbaka till de här. Sen ska jag ta 5 olika argument från människans väsen. Och det här är ganska nytt. Lite nyare argument för Guds existens som dyker upp då och då. Sen ska jag ta upp argument från Jesu person. Gustav berörde lite grann Jesus och hans uppståndelse. Det är ju ett trevligt ämne som man kan argumentera utifrån. Hur tolkar man de här bibliska texterna när det gäller Jesus och uppståndelse från de döda? Okej. Och argument från den personliga erfarenheten av Gud. Det kan man också hålla på med. Som jag har visat i min bok hur jag blev kristen. Och det är inte någon upplevelse utan en erfarenhet. En erfarenhetsmässig sak som jag kan återberätta. Hur blev jag kristen? Det har inget med min fantasi att göra, ingenting med sådana saker, utan det är en erfarenhetsmässig grej. Okej. Gud är den bästa förklaringen till allt som finns. Sven, hur mycket har jag tid? Ja, okej. Alltså jag upprepar lite grann. Varför finns universum? Och det ska ni gå runt och ruppla över. Jag som ung kille var ofta ute i Österbotten i mörka vinterkvällar. Och jag blev uppskrämd av universum. Tänk på den här märkliga, mörka stjärnor, oändligt mycket stjärnor. Man känner sin ensamhet i den där jättekosmos. Det är många till exempel ateisten Richard Dawkins beskriver i sin bok om illusionen om Gud, den här känslan av övergivenheten, det här, någon slags mäktigt, vi är ensam i kosmos. Alltså, varför finns universum? Varför finns livet? Har du funderat över det? Det finns ingenting som säger att livet måste finnas. Varför finns livet? Varför finns vi? Gustav nämnde lite grann meningsfrågan. Du vet, det här är meningsfrågan. Varför finns vi? Jag tror att vi alla skulle kunna svara på den här frågan. Ja, vi är till exempel. Jag vet ni hur svenskarna generellt säger vad är livets mening? De flesta säger att livets mening är kärleken. Det är de flesta svenskarna tycker livets mening är kärlek. Och då inkluderar kärlek förstås goda handlingar mot andra människor och allt det där. Men intuitivt har människan den här känslan av att det är viktigt att visa kärlek. Bara ett svar på den här frågan om varför finns vi? Och varför ställer vi frågor om verkligheten? Om jag skulle fråga Gustav, vad säger du? Varför ställer du alla de här frågorna? Eller er andra, varför ställer vi de här frågorna? Är det helt meningslöst eller är det meningsfullt? Jag tror att jag och Gustav, vi tycker det är meningsfullt att ställa de här frågorna. Så det är meningsfullt att ställa frågorna. Det ligger i människans natur att vi är lite nyfikna. Okej. Och alla dessa och många flera frågor kräver en förklaring. Varför? Vi människor kräver någon slags förklaring.